Detta är den 27 augusti 2011. Klockan är 5:45 på morgonen. Det är så varmt i luften. Jag tittar på termometern, det var 21 grader. Jag cyklar hemifrån Carina. Jag måste ner och kolla vattnet och man äter av, men där är inga. Det är helt tomt. Så nu blir jag nog lite dopp. Det är så underbart nu på morgonen. Det är verkligen gott. Det går bara fullt med drömmen ut. Jag har inte väntat. Ja, idag var det verkligen gött i vattnet. Ångrar jag inte att jag stack ner här. Som en högsommardag. Morgon kanske man ska säga. Det är verkligen svart. Det röstar där borta i bakgrunden, det hör man. Hur kan ni fasen en blixt? Ja, det blir ju ganska gott väder nu. Fast det ska regna innan. Carina, här sitter vi ute i regnet och myser. Det gör vi. Ja. Mm. Det ser kolsvart ut på himlen. Det är rätt varmt i dån. Ja. Kjell också. Säger du alltid. Kjell också. Ja. Carina också.